Finn Engström heter jag och jag arbetar på just nu på Högskolan Gotland som tekniker och lärare. Men det är ju vad jag gör för att tjäna pengar. Från början så var jag utbildad då animatör och också har också hållit på väldigt mycket med compositing. Compositing, alltså de som sätter samman filmens olika delar till en helhet. Nästan all film består ju numera utav en förgrund, en bakgrund och skådisar som sätts samman. Väldigt lite görs på en gång. Ja, utom såna här saker som intervjuer och så. Men, så det är en av de delarna. Och också compositing i samband med animation. Så det jag har jobbat mest med är just det där jag har fått saker att röra sig i bild. Och så. Alltså jag har ju börjat, jag är ju sedan gammalt grafiker, vill säga jag började i tryckbranschen. Och i just med fotomontage som det hette på den tiden. Där man lägger ihop olika saker fast det är stillbild. Och det har alltid intresserat mig, så där har jag hållit på att jobba med det länge. Alltså med stora reprokameror och den typen av arbete. Men sen så dök det upp en utbildning här som var en animationsutbildning. Och animation har jag alltid liksom tyckt varit roligt. Så att jag började med det ganska sent, men ändå med den här grafiska bakgrunden. Så att jag har någon sorts blick för sånt, tror jag. Just när det gäller att sätta ihop saker så att man upplever det som att det var en helhet och en bild som finns på riktigt.